Ja, står här med Patrik, huvudtränare för Borgby FK. Och viktig match på lördag. Ja, det ska bli väldigt roligt om inget annat. Mm. Det är någonting vi har jobbat för länge. Hur känns det i truppen? Ja, men det känns bra. Tyvärr blev vi färdiga lite för tidigt, tycker jag. Så vi hade 4 veckor där som var rätt så jobbiga att hålla igång dem. Men nu börjar de tagga upp igen. Har det varit problem med att ni inte haft de här riktigt tuffa matcherna i slutet här? Ja, men så är det ju. Det är ju självklart. Vi har inte blivit testade sen Halmia egentligen. Och där hade vi lite baksmällar efter att vi hade säkrat seriesegern. Så att, ja, men det tycker jag. Vi är utvilade spelare. Vad vet du om Jitex? Inte jättemycket egentligen. Inte mer än att det är 3:e året på rad. De kvalar och spelar ett passningsspel som går i vågor. De ställer om snabbt, jobbar mycket med att få bollen framåt när det finns läge. Och kan de inte gå fram så håller de gärna i den längre ner i banan. Har lite spetsspelare som kommer uppifrån. Då känns det, jag var nere på träning och så, det var lite spänd förväntan i luften här och lite sådär. Jag vet att det är ju en väldigt spread här, tjejer som har aldrig varit med om direkt några sån här typer av kval, och vissa har mycket erfarenhet. Hur är läget i truppen? Känns det? Nej, men det är klart att det är lite spänd på vissa håll, och det ska det. Det är en stor match för många av dem, så betyder de mycket. På vissa är det ju, ja, de har varit med om detta förr och de har spelat större match från detta. Mm. Vi har en härlig mix. Att man är nervös betyder att man bryr sig. Så det tar vi som ett gott. Vad är ett bra resultat att ha med sig för returen? Ja, men det viktigaste är att vinna. Det viktigaste är att vinna. Och skulle vi inte vinna så är det ju viktigt att inte förlora. 0-0 eller att vinna. Det är viktigt.